Undrar om det är från där då? Ja, där. Ja, där dubblar du. Svara. Är vi dubbel eller sitter det ihop? Nej, jag tror att det är dubbel. För den där kommer ju inte senare. Oj, här är en kille jävel. Var? Här, på den här. Den här högsta. Där är du då. Ja, ja, för fan. Dubbel! Har vi någon båt där vi kan köra då? Nej. Oh, jävlar. Det är inte lika bra. Det är den klädaste spö man kan ha. Hur många meter är det upp då? 93, 93. Det här är 45. Det här är fin. Det måste vara. Jag börjar väl pumpa nu. Ja. Börja pumpa du. Ja, man stack iväg. Där ligger den. Ah, den får hänga där. Det får bli hur det vill. Eller är det ihop med någonting? Är det någon trass? Nu löser den. Nu löser den där. Åh, en fisk! Ja, ja, den är. Fan! Det är kaos! Håll du detta? Detta! Ja. Oj. Är det här? Han kommer på minan. Vad fan är det? Ja, vem var det? Få in på det här hela. Han sitter i tre klockor. Mm. Jävlar. Oj, jag har fått. Du får veva in. Nej. Det är polit. Det här är helt löp. Nej. Jag vet inte om du tycker så. Ja, där kan jag lite bra lina. Ta och lyfta upp dem båda och så lyfter du fast lina. Nu då? Nej, lite kvar. Nu då? Det kan inte vara riktigt kvar. Hur fan kan man slå ut det där? Kolla då, om du läpper det där. Kolla då. Det är 12 kvar. Så, bra, här. Det var in den här. Det är de borta, de båda två. Nej, den här tror jag inte. Hur fan har vi med båten då? Har vi någon att krocka med? Inte just för tillfället, men så titta på. Va? Vad fan, här blir det fyra, hur? Ja. Det var någon fisk på den här tiden. Ja. Men den här tror jag, frågan om vi skulle rensa sidan. Jo då. Rensa är det. Eller sitter det fisk kvar? Det var nog fyrtan borta. Det är bara två spön kvar här. Det där vet inte om det är fisk eller vad. Det är det där. Du ser det. 12 där fisken. Han är inte så stor än då. Han går ju fyrtan. Men det är även han är där utåt. Inne i Bornholm och inne i Karlsson. Ja. Det är inte vet jag inte. Åh. Ja, det här går på fyra. Sätt den där. Vi har boxerat kapre fart för att fälla ut hålen. Måste ju få ut hålen. Jag provar hålen själv. Eller vilken ska vi ta först? Jag håller ju hålen som du tror att du får han någonstans. Jag tror inte. Det kan dra han hela vägen. Nej, det är rätt bra. Ja, ja. Det är fint.
Ja, den är större. Ja, ja. Här. Här. Här kan du se igenom. Ja, så. Många lagom stora. Oj! Jag provar det. Ja, nu får du ingen mer. Den är ju större än vad vi tror det, men... Ja. Jävlar! Kolla hålen. Ja! Nej, det är känns som en vandrare. Ja, ja. Fan, den är ju stor. Den är fan lång. Ja. Det är ju en tolva. Grejerna! Hörde du vad jag sa? Det är en båge på 30 meter! Var det så? Ja! Är det rensa en sida läge eller? Bra, det är ju fan lite linan kvar. Det räcker. Det är inte den gröna linan. Jag har ingen grön. Jaha, du, okej. Okay. Nu har du 100 meter där. Jag tycker det känns som en rensare. Ja, det gör jag. Det var på, vi var ju tillbaka på. De här trakterna. Vad fan är det? Sitter det ihop? Det här är en rensare. Hur var det på hjälpande? Det är en rensare. Nej, jag är fel på det. Fem hugg! Nej! Nu är jag kors. Ja, ja. Under!
så. Äta du här. Nu är det någonting. Det är inte åt alla jävla håll här. Det där är bra. Det där är bra. Men jag har... Oj, ett av dem. Fem hugg! Ja, det är helt klart. Sex hugg!
båtar i den här. Nej, det finns en framåt där. Nu vill jag gå och försöka dra han. Det där jävla... Nej, exakt. Det där går ju rätt ut. Ja, det får vi göra. Den är ju i sidan. Ja, men den där är ju mitt sidor. Ja, det är ju som det är. Det kan vi fan. Hup!
den där då. Kommer som du tror här. När du sätter ifrån det där. Men jag ökar lite. Backar du? Bra. Fan, det var ju skoj det här. Första 6000. Jag har aldrig haft ett växtsug av någonting. Jag har varit med en gång. Stopp! Nej! Åh, ena! Men! Sätt! Grejer du med det där? Ja, jag grejer det så. Jag fixar biffen här. Han är lös. Helt. Nästan. Nu är det nummer 4. Nu får du köra vart nu. Ja då. Jag ska bara ringa om ordning här. Ja. Haka ut. Eller. Belägger på Mojo. Fan, det är det där man får när man dricker. Nu går han igen. Jag kommer inte nära på. Det är något jag har på ett varv. Thank you.
så trött kanske av på farten. Vad gör du? Men jag tänker inte mycket. Men jag tror inte den är så stor som jag tror den. Nej, det är inte tjukt. Det måste ju vara en bild. Kämpa så här. Fan sakta vart det är nu. Han är på sin fot där nu. Nu kan vi bara göra. Titta Ove. Ja, nu kan jag inte dra. Det borde gå att rapportera. 6.25 i bordet. 6.25 i bordet. Vänta kom. På vägen här då? Det är det bra då. Säg en 12 då. Det är riktigt. Ja, vi drog ju på 6.25 här. Vi fick upp 5 faktiskt. Ja, vad härligt. Ja, vi hade fritt här. Vi fick på. Ja, vi har på för den sista vid 60 minuter. Men det är stor fjällfäkt lax. Jag pumpar, ja. Jävlar! På djupriksvart på dem av. Nej, det är fettan! Helvete! Nej, högt på till! Nej, ta den då, jag vevar in den här, ja. Ja, men så är det för linarna är nere vid munnen. Är det någon gång han går där så är det nu. Nu är han inne i resten. Thank you.
Eller kolla att du kör över någon jävel. Dubbel hög! Ja, fy fan du. Jag trodde han var inte där. Oj, en fin lax. Där är vi kvoten fylld då. Ja, kvoten andra. Det var en kvante spör den där. Det ser ut som någon störning. Men långt där. Det är ingen jättestil. Det är rätt superjag ser ut när man skingrar dem. En delfin eller en tumlare. Åh, fisk! Det är jättestil. Ropar du? Nej. Det är ingen liten i alla fall. Nej. Tänker du jättemycket? Jag vill ha rejäl. Ja, du vill ha en timme. Jag vill ha jättelång lina ute. Störningen, ja. Jag håller han hela tiden bak där så. Tar om bara hur mycket jag ska svänga på bord eller styr. Styr lite styrbord. Ja. Över där. Ja, bra. Det är då. Helt vansinnigt.